Hej, jag är Ellen Sjöberg och det här är min YouTube-kanal. Jag vill börja med att säga glad alla hjärtans dag. Jag filmar in detta on Valentine's Day. Tvingar jag på mig se ut så här. Pretty simple. Och den är från Garage. Så här ser jeansen ut. De är inte i den färgen som de är i kameran på riktigt. De är mycket mörkare. Men ja. Och inget speciellt. Här är det lite ripped här uppe. Och sen är det ripped by the knees. Och här också. Och dessa byxor kommer också från Garage. Nu ska jag gå till skolan om ungefär en halvtimme. Så ja, jag kommer bara chilla nu resten av tiden. Så jag kom precis hem från skolan. Och jag fick sluta mer än en timme tidigare för att min sista lektion började jag inte vara på. Så jag gick då till Hemköp på vägen hem för att den är vid tunnelbanestationen. Tänkte jag visa vad jag köpte. Lite så här Valentine's Day shopping haul. Jag köpte Santa Maria tortilla chips cheese. För jag tänkte äta tacos ikväll. Jag var jättesugen på det i skolan. Så det blir middag ikväll. Köpte jag Tex-Mex ost. Det här var 10 kronor. Pepsi Max. Detta är min choklad som min Valentine köpte till mig. Or we can just like pretend it was my Valentine that brought it to me. Japp, Marabou. Det var vad jag köpte på Hemköp nu. Resten av grejerna till tacosen har vi redan hemma så jag behöver inte köpa så mycket. Men ja, nu är jag i alla fall hemma och jag ska nu byta om till mjukiskläder och så ska jag nog kolla lite på Netflix eller någonting. Jag har nu bytt kläder. Så jag har på mig nu denna Ellen Stardust tröja. I actually really like this one. Det är en diner i New York där de sjunger. Bästa diner någonsin. Om ni ska till New York, då måste ni besöka Ellen Stardust Diner. Det är verkligen en upplevelse. Det är inte bara maten utan det är liksom en upplevelse att vara. För alla servitörer sjunger samtidigt. Alltså, ja. Lite reklam till Ellen Stardust. Så jag har på mig dessa mjukisbyxor från Pink. Ja, yeah, that's my outfit for today. Så jag blev hungrig som jag alltid är efter skolan. Jag är alltid så här jättehungrig. Så jag tog en berry, rabarber och vanilj. Och så har jag ett glas juice. Det ser jätteorange ut som att det är morotjuice. Men det är Icas kallpressad yoghurt och apelsinjuice. Det var faktiskt väldigt god. Och sen så tänkte jag kolla på Netflix nu när jag äter detta. Nu har det gått ett tag sedan jag filmade det sist. Och under den tiden så har jag kollat på en film. Det heter något med Love. Jag vet inte. Jag var inte fokuserad när jag kollade på den för att jag höll på och rensa mina bilder på min telefon, alla videos och sånt där på den. För att om en vecka så ska jag till London och då vill jag inte att min telefon ska bara fullt utrymme. Jag har rensat den och det tog jättelång tid. Så det har jag gjort. Jag har också diskat lite. Nu tänkte jag att jag skulle packa för jag ska sova hos min syrra i natt. Så jag tänkte att jag skulle packa det nu. Hon jobbar dock kväll så hon kommer hem vid typ 11 ungefär. Hon slutar halv 11 och det tar egentligen bara 10 minuter. Så 20:11 kommer hon hem ungefär. Men då ska jag ju gå till henne innan det. Så jag är där när hon kommer för det är ju väldigt sent. Men det är därför jag inte hos henne nu. Men ja, jag tänkte då packa till henne och sen så tänkte att jag snart ska börja med att skära alla grönsaker till tacosen och fixa med maten. Jag kom på nu
nu att jag måste tvätta mina sminkpåsar. Så jag tänker att de sminkpåsarna som jag inte ska använda imorgon tar jag faktiskt och tvättar nu. Tvättat de borstarna och jag tänker att jag tar och packar till min syra nu, eller packar det någon sak. Lägger ner sminket som jag ska med mig. So let's go to my room again and put this in my bag. Här har vi då min fina rygga. Har mina grejer jag ska med mig. Så lägger ner den också. Man får inte glömma parfym och deo som har luktat gott. Jag tänker faktiskt att jag tar och börjar med tacosen redan nu. Eftersom att, alltså klockan är ändå typ 6 tror jag. Och det tar ju en stund att skära grönsakerna. Och så ska jag tina upp köttfärsen. Här har vi då vad vi har på tacos. Köttfärs, ost, crème fraîche, sås, paprika, gurka, majs och tortilla chips. Och så har vi, eller ja, jag dricker Pepsi Max nu. Det var så länge sedan. Och så ska jag kolla någonting på Netflix till. Jag tänkte att jag skulle börja redigera den här vloggen nu för att förhoppningsvis, eller vad jag hoppas, är att jag kan få upp den på söndag. Jag tänkte att jag skulle ta bort mitt smink nu. Bort sminket och jag tänkte väldigt snart gå till syrran då klockan är ganska mycket och jag vill inte gå för sent, så jag ska bara packa det sista och sen så tänkte jag gå. Nu har jag klätt på mig mina ytterkläder och jag är redo att gå. Jag brukar byta till jeans när jag ska gå ut, eller jag gör det varenda gång, men nu tänker jag, det är kväll, jag ska bara till min syrra, jag kommer ta på den direkt då när jag kommer hem till henne, så jag tänker, alltså det är ingen mening, så ja, jag är redo och drar nu. Och så har jag min väska här också. Den väger faktiskt ganska mycket. Jag har precis kommit till syrran och jag tänkte faktiskt att jag skulle fortsätta redigera för att jag vill bara få så mycket gjort som möjligt, så jag har så lite som möjligt att redigera på söndag.
Så ja, det är planerna just nu. Och jag tror att hon kommer om ungefär en timme. Så ja, jag har typ en timme att vara själv. Och sen kommer hon och det ska bli jättemysigt. Jag ser nu när jag har redigerat till detta klippet att bara den här delen av videon blir väldigt långt. Det kommer bli typ 14 minuter tror jag är på just nu när jag redigerar. Och det jag tänkte från början att det här vloggen skulle bli, det var ju en helgvlogg. Men jag tänker att det blir nog bäst nu när jag filmade så himla mycket idag att detta blir en video under min alla hjärtans dag. Så att jag tar detta till en video och sen filmar jag imorgon och på söndag, men det blir en separat video. Jag ville bara informera om att det kommer bli två separata vloggar och det visste inte jag i morse. Just nu håller jag på att kolla på den filmen. Jag kollade innan idag, Dear John. Och jag väntar bara på att min syrra ska komma hem. Och hon kommer hem ganska snart tror jag. Så... jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna vloggen. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så ni får se mer av mig. Och glöm inte att klicka på klockan som är bredvid prenumerera-knappen så ni får notis varenda gång jag lägger upp en ny video. Och det skulle göra mig otroligt glad. Och jag hoppas verkligen att ni kommer kolla på min nästa video. Hej då! There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder.